Programmet presenteras av Dagens Juridik, Sveriges juridiska dagstidning, Loli, din digitala jurist i bakfickan, var och när du vill till en bråkdel av marknadspriset. Välkomna till det här avsnittet, den här kursen, Juridik för alla. Och idag handlar det om myndigheter, och byråkrati, och förvaltningar och dina rättigheter när det gäller välfärdssystem och sådär. Vid min sida har jag, som alltid, Donna Hariri, jurist, föreläsare, författare vår expertgäst idag är Olle Lundin från Uppsala universitet där du är professor i förvaltningsrätt och kan allt om hur myndigheter styrs och vad de får göra och sådär. Du är välkommen hit. Jag ska, jag ska börja med att fråga dig, vad är egentligen offentlig rätt och hur berör den oss alla, som jag så fint lovade här inledningsvis? Offentlig rätt, är ju liksom, kan säga, motsatsen till civilrätt. Civilrätt handlar ju om förhållandet mellan enskilda. men offentliga rätten handlar ju framför om förhållandet mellan det allmänna, som man brukar säga, staten, kommunen, regionen och enskilda. Men också förhållandet sinsemellan inom staten. Så den offentliga rätten den påverkar ju oss alla egentligen hela tiden. Eh, näst, att du sätter in barnen på dagis, du sätter dem i skolan, du betalar skatt. Allting har att göra med den offentliga rätten. Så att den offentliga rätten liksom kryper ju in egentligen precis överallt. Mm. Och När man pratar offentlig rätt så brukar man få tänka eller prata om myndigheter. Mm. Är det hur, hur ser kopplingen ut där? Är offentlig rätt myndighet eller är det en del av det som vi kallar för offentlig rätt? Eller? Ja, man kan väl säga, ja, den offentliga rätten reglerar ju myndigheternas organisation. Så är det ju. Mm. Men det är också så att den offentliga rätten tillämpas av myndigheterna. Så att den finns ju liksom i olika nivåer kan man säga. Och för oss medborgare så är den ju mest relevant. Vi är ju egentligen nog intresserade av hur det allmänna organiserar sig. Men, men det relevanta är ju när man tillämpar materiella rättsregler mot oss eller på oss eller till förmån för oss. Då blir det helt plötsligt väldigt superrelevant för mig som medborgare. Kan du utveckla materiella rättsregler? Det är ett uttryck som inte alla mm. våra tittare ja, förstår. Till exempel om du förstår. behöver ha ett bygglov så står det i plan och bygglagen vad som gäller och vad som krävs för att du ska få det. där. Det är liksom materiella rättsregler. Socialt bistånd likaså. Vad krävs för att jag ska få det? Så att det finns liksom alltså man kan säga regler som sätter upp de villkor som gäller för att antingen utfå den här förmånen eller för att allmänna ska kunna liksom ingripa mot den om man till exempel driver en restaurang eller någonting. Och att man vill ta tillbaka sitt alkoholtillstånd eller sånt. Det, direkt så ändrar jag uppfattningen om offentlig rätt. För offentlighet tror jag att många upplever som något som är liksom långt bort. Men ändå en, en, inte minst en del av vår vardag faktiskt. Mm. Väldigt närvarande. Ja. Men om vi pratar om myndigheter. Vilka olika typer av myndigheter finns det? Ja, när du använder myndighetsbegreppet så får du också in domstolarna. Just det. Så vi ska väl här prata framförallt om förvaltningsmyndigheter. Framför allt, absolut. Och då har vi ju, dels har den statliga sektorn mm. med massa olika myndigheter som heter jättekonstiga saker. De heter Kommerskollegium, fortifikationsverk, Socialstyrelsen. Alltså det finns en hel skrälldus. Mm. Och sen så går du ner till den regionala sektorn. Då har du ju, regionen har nämnder. Varje nämnd är en förvaltningsmyndighet. 21 stycken regioner, och sen så går det ner till de här 290 kommunerna som också består av nämnder som varje är en förvaltningsmyndighet. Och regleringen av de där ser lite olika ut. Kommunallagen är ju regionernas och kommunernas grundlag, kan man säga. Hur beslutsfattandet ska gå till, vilken allmän kompetens man har, vilka är kommunmedlemmar, regionsmedlemmar, vilka är valbara och så vidare. Och sen den statliga sidan regleras framförallt av förvaltningslagen. Men för att göra det riktigt krångligt så reglerar också förvaltningslagen de kommunala myndigheterna därutöver. Jag tänker så här, jag älskar det här konkreta. Vi, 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 vi går på den här pyramiden som du ändå beskrev det som. Mm. Låt oss titta på det igen. då så den Längst upp har vi, vad sa du? Ja, om man säger längst upp eller längst upp... för det blir lite... Alltså, du har den statliga förvaltningsmyndigheten, okay. alltså sektorn. sektorn. Den är inte jättestor, men den är hyggligt stor. Och sen har du... och vilket, vad, vad, liksom, hur påverkar den oss, och vad har den för roll? Mm, inte så mycket. Nej. Utan välfärdsstaten levereras ju genom kommuner och regioner. Och Sen har du ju, vad, vad har du där uppe? Försvaret. Arbetsförmedlingen, som nu kanske ska fösas iväg någonstans, det. det vet vi inte. riktigt. Mm. Men vi har framförallt centrala tillsynsmyndigheter som inte påverkar oss som enskilda medborgare så mycket. Utan Det som påverkar oss som kommer nära det är när du kommer ner här i undervegetationen. 290 kommuner, 21 regioner. Det är det som vi möter i vardagen, hela tiden. Mm. Så att De statliga myndigheterna är liksom lite längre bort mm. från medborgarna. Mm. Och hur regleras då de här myndigheternas verksamhet? Ja, verksamheten, som jag sa, Grundlagen för alla förvaltningsmyndigheter är förvaltningslagen. Där finns det en massa processuella rättigheter för enskilda och så där. men där finns inga då materiella rättsregler om vad som gäller för att få ut det eh, Och sen... Vad var frågan? Igen? Nej, men för hur, de, hur de här regleras. Alltså ja, hur de vilka regleras, befogenheter ja. har de? Vilka uppdrag ja. har de? Mm. just det. Varje myndighet har ju sen sin särskilda reglering. Till exempel strålskyddslagen för Strålskyddsmyndigheten. Socialtjänsten regleras av socialtjänstlagen och så vidare. Det finns, alltså, och det finns en uppsjö av sådana specialregleringar. Nästan hur många som helst. Det är ingen som har en överblick, egentligen. men de finns där i alla fall. Så att alla myndigheter har en eller flera såna speciella regleringar som man tillämpar utöver de här så kallade grundlagarna. kan Man säga för myndigheterna. Så det man myndigheterna. Man brukar lite slarvigt prata om staten ibland. Det är egentligen inte riktigt sant. Va? Därför att, som du nämnde Mycket av det här som vi säger att staten har ett ansvar det är egentligen alltså regionerna, det som tidigare kallades landstingen, och kommunerna. när det gäller till skola, vård och omsorg. Det, ja. det är på deras nivå som det här regleras. Berätta lite om hur det fungerar rent praktiskt. Ja, rent praktiskt fungerar det som så att alltså, vi har ett område, ta skolan. till exempel. Och så stiftar man en lag i riksdagen och säger att skolan ska vi delegera ner, bort från staten, ner i 290 kommuner. Och dessutom har vi öppnat upp för privata. också i Sverige. Och Det är där som skolan då sköts. Däremot sköts ju regleringen, då, skollags... Innehållet i skollagen det kan man ändra på i riksdagen men styrningen av skolan det är man inte så stark med i Sverige. Vi har i och för sig Skolinspektionen, vi har Skolverket... Men alltså den riktiga styrningen av skolan den ligger ju liksom nere på kommunerna. hur de organiserar sig och så vidare. Så att, är, visst, staten har ju det yttersta ansvaret. det yttersta yttersta ansvaret, så är det ju. Men ansvaret för skolan ligger ju på 290 kommuner. Men, men jag tänker att om man då brister i sitt ansvar, om man inte liksom lever upp till de här befogenheterna, upp, uppdragen man har. Kommer staten in då eller när blir staten relevant? När... Då, om en kommun missköter skolan gravt så kommer ju tillsynsmyndigheten, Skolinspektionen in. Mm. Men man ska ju inte glömma att de här Ganska små tillsynsmyndigheterna har ju gigantiska uppdrag. Alltså, de har ju en jättestor verksamhet som de ska kunna... Ta Konkurrensverket till exempel, som vad, ju inte är speciellt... Vad gör de för någonting? De utövar tillsyn över upphandlingsfrågor, konkurrensfrågor och sen sån här offentlig säljverksamhet. När kommunerna ger sig ut och säljer grejer på ett olagligt sätt mm. och så stör marknaden, då kan Konkurrensverket gå in. Men det här är alltså tre jättestora områden och det är en ganska liten myndighet som har man skulle säga det näst, är ett omöjligt uppdrag. Så att systemet bygger ju på att alla gör det de ska. Mm. Och Sen kan tillsynsmyndigheterna vara liksom med och puffa till det här. På marginalen ska det ju vara, som inte fungerar. På upphandlingsområdet kan man ju se till exempel att man kan sätta i system och göra olagliga direktupphandlingar utan att det händer någonting För att de hinner inte med, helt enkelt. Mm. Har alla myndigheter en tillsynsmyndighet? Har liksom, är det någon som ser till att myndigh alla myndigheter gör sitt jobb? tänker jag? Som har ja, på det. De flesta tillsynsmyndigheter de är ju sektoriella. Okay. Det eh, betyder att...? Att de tar liksom ett litet skok. Mm. De sköter plan och byggområdet, socialtjänstområdet och så vidare. Sen finns det ju de här som vi kallar för extraordinära tillsynsmyndigheterna. Och Det är ju JO och JK. Och De har en slags allmän tillsyn. Men de har ju, om vi pratar om ett omöjligt uppdrag, så har ju de ett ännu omöjligare uppdrag. Därför att De ska ju utöva tillsyn över hela den offentliga förvaltningen. Okay. Och det är små, pyttemyndigheter. Mm. Mm. Vi fortsätter prata om byråkratins regler. Ja, Jag tycker att vi ändå bör reda ut ledningen av byråkratin ja. här, av myndigheterna. Om vi tar en statlig, stor, Sveriges största myndighet, statliga största myndighet, nämligen polismyndigheten till exempel. Mm. Va? Mm. De har en chef som inte har benämning i generaldirektör som i många andra sammanhang utan benämning i rikspolischef. Mm. Vad får rikspolischefen göra? Vad får han inte göra? Och då menar jag inom ramen för myndighetsutövning och inte i sin egenskap av polis. Ja, Han har ju den direkta ledningen över, över polisen, så han har ju omfattande makt. Det kommer man inte ifrån. Eh, och, och Det gäller ju för de flesta generaldirektörer. Alltså nu heter han inte generaldirektör, men han är ju i princip generaldirektör. att De har en otroligt stor makt. Nu är det skillnad på en, en styrelsemyndighet och en enrådighetsmyndighet. Men enrådighetsmyndigheten är ju det som är populärt just nu, för att man vill ha en Ganska stark ledare som på en femöring kan vända om och gå åt andra hållet. Det kan man inte då när man har en styrelsemyndighet. Just själva vitsen med en styrelsemyndighet är just att det går lite trögare, att man är några till som är med och fattar besluten och har synpunkter. Men är det en enrådighetsmyndighet så kan man ändra på det mesta väldigt, väldigt fort. Be beskriv de här två olika typerna, enrådighetsmyndighet och styrelsestyrd myndighet och ge några exempel. då, då. Ja, till exempel Universitetsvärlden, Uppsala universitet, de har något som kallas för ett konsortium. Eh, konsistorium, förlåt. Eh, och det är alltså styrelsen, helt enkelt, myndighetsstyrelsen. Och Det innebär att de fungerar ibland som en överrock för generaldirektören, som är då rektorn. Att man kan sätta stopp för vissa saker. Vissa saker har då rektorn, generaldirektören, rätt att besluta enligt lag direkt och andra saker ligger hos styrelsen. Så att det, det, det byggs in en viss tröghet i systemet som ibland kan vara ganska bra. Att man inte liksom springer iväg och gör någonting helt tokigt. Men det vill det säga Chefen för en myndighet, till exempel generaldirektör för Skatteverket eller vad det nu må vara må har en väldigt, väldigt stor makt att peka ut riktningen. O, ja. Men det som finns ovanför dem det är huvudmannen, som man brukar prata om, det är regeringen. Hur mycket ja. kan man reglera i, i, i ett regleringsbrev? som det heter? Berätta, Vad är ett regleringsbrev? Ett regleringsbrev är ju man kan säga att vi har lag, förordning och sen så regleringsbreven är ju regeringens sätt att styra myndigheterna. Att ni ska göra det här, ni ska göra det här. Ni ska ha särskild uppmärksamhet på de här och de här frågorna. Det är liksom en, en tydlig signal från regeringen att vi vill att ni går åt det här hållet. Och Sen har vi ju det som kallas för självständighetsprincipen i regeringsformen. Att regeringen får då inte lägga sig i enskilda ärenden och påverka myndigheterna. Men därutöver, alltså den informella styrningen från regeringen, är ju i praktiken väldigt, väldigt stor. Därför att generaldirektören vet ju att man imorgon kan sitta på Elefantkyrkogården med en egen utredning istället för att leda den här myndigheten. Så att, och det tror jag de flesta generaldirektörer vet, att, att den informella styrningen finns. När det gäller kommunala myndigheter ser det lite annorlunda ut, va? En förvaltning inom den kommunala sektorn, till exempel byggnadsförvaltningen, den styrs då utav en nämnd. Kan du berätta lite ja. hur det fungerar? Ja, i, I kommunen då har vi då, först har vi fullmäktige. Man kan ju säga att det är väl ungefär som riksdagen i kommunerna. Ungefär, inte riktigt. Och sen kommer nämndnivån. Och då har man först kommunstyrelsen kan beskrivas som en regering ungefär i en kommun. Och sen har du de här olika nämnderna som består av då förtroendevardag. Och Det är varje nämnd som utgör en förvaltningsmyndighet. Och nämnden är också arbetsgivare till den här förvaltningen. Så att det är de, de förtroendevarda som har ansvaret och makten. Ibland kan man se att de backar hem och inte alltid vill ha allt det där ansvaret och gärna ge bort makten till tjänstemännen. Men så ser inte systemet ut, utan systemet bygger på att det är förtroendevalda lekmän som ska fatta de viktiga besluten i kommunen. Det där är ett, ett, ett jag ska inte säga ett urgammalt system, men det är i alla fall från 1862. Och det har vi med oss in i det här moderna Sverige och vi kan ju se att det ibland kan det halta lite. Just att man inte man hinner inte fatta samba, snabba beslut, för att nämnden sammanträder bara en gång i månaden och så vidare. Så om man, ska sammanfatta det här, mig, Donna, om man ska sammanfatta det så kan man säga att de statliga myndigheterna, där utövas själva myndigheten till stor del utav Tjänstemännen förväntas kunna det här, men politikerna det vill säga regeringen och ännu mindre riksdagen, då får inte lägga sig i. Mm. Men i den kommunala verksamheten så är det faktiskt politikerna som har beslutsfattandet i sina händer, för det är politiker som sitter i nämnden. Är, är det korrekt så? Det, det, är, det är en korrekt beskrivning. I praktiken blir det väl så att ju större kommunen är desto längre kommer politikerna från verksamheten. Men i små kommuner där är ju de förtroendevardagen med i verksamheten på ett helt annat sätt än i en statlig myndighet. Så att det är en otroligt stor skillnad med en statlig förvaltningsmyndighet och en kommunal nämnd. Även om det liksom är formellt sett samma entitet. Men jag tänker Vi ska gå vidare till nästa block, här. men jag vill bara ställa en sista följdfråga. för, dig, för att Nu låter ju det här väldigt... så här flummigt och stort och långt ifrån mig, som, faktiskt som bara enskild individperson men, och samtidigt en del av en kommun. Hur kan jag som individ, som inte är politiker, påverka min kommun? Alltså, kan jag vända mig till nämnden? Kan jag på något sätt kontakta fullmäktige? Hur, hur funkar det? Ja, alltså, hela systemet bygger ju på egentligen att du ska ha, du ska ha en förtroendevald som kommer här, geografisk närhet. Absolut ska man inte dra sig för att kontakta nämnd om man tycker att någonting är fel. Och det tror jag att de förtroendevarda, Många uppskattar om man ska få såna inspel. De flesta kommunmedlemmar kontaktar aldrig en Och Det tror jag är lite synd, för det här är ju en demokratisk fråga. egentligen. Att, att de förtroendevalda hamnar så långt bort från kommunmedlemmarna så att de har, liksom, tappar kontakten helt. och hållet. Och hållet. Det är ju inte bra. Och Sen har vi ju, man ju möjligheten till, till såna här... Vad heter det? Kommun, alltså medlemsinitiativ i fullmäktige, som alltså man kan lägga fram. Jag kom på en bra idé. Varför inte göra om den där parken till en, äh, en simhall? Mm. Och så tjongar man in det i fullmäktige. Så får man hantera det Det var ett sätt att utöka den direkta demokratin. Så att jag tror inte att Man ska vara rädd för de förtroendevalda. Många av dem sitter där för att de är genuint intresserade av de här frågorna och tar emot inspel, gärna, från kommunmedlemmar. Ja, alltså Den här myndighetssfären i Sverige är ju väldigt stor och byråkratin är någonting som vi har väldigt nära in på oss. De har ett stort, stor makt över våra liv, helt enkelt. Det finns huvudprinciper för det här, likabehandling och sådär. Vilka är de viktigaste principerna när det gäller all myndighetsutövning vare sig den är statlig, kommunal eller regional? Berätta. Ja, man kan väl säga så här... om vi börjar från... Om vi tar regeringsformen först, 1.9. Regeringsformen 1.9, jag vill bara för tittarna att säga att det är alltså en av våra grundlagar. Och ja. Regeringsformen, ja. En av de absolut viktigaste grundlagarna, hur, hur liksom riket är organiserat. Och objektivitetsprincipen kallas den och den uttrycker att man ska vara saklig, att man ska vara opartisk och att man ska behandla folk likadant. Och Saklighetskravet innebär att man ska, då ska inte ska ta otillbörliga hänsyn. Man ska liksom tillämpa den reglering på ett lojalt sätt som man har framför sig. Kan vi, kan vi göra det ännu tydligare? Vad betyder det? Kan, kan du ge ett exempel? på? Jo, men Till exempel, om, om man nu ansöker om ett bygglov ja. Ja. Mm. E och så visar, <hör> visar det sig att man har Kanske en, en, en misshandelsdom emot sig. Mm. eller något sånt och något Då tycker nämnden att nej, men det här vill vi inte genom bygglov åt. Alls. Så får man naturligtvis inte göra. utan Då måste du följa av regleringen att det är på det sättet och Då kan det vara så att jo, du får bygglov, men du kanske inte får ett vapentillstånd. Mm. Därför att det står i vapenlagen att just den frågan om eh, belastning, tidigare belastning i belastningsregister, och så vidare är relevant. Så att Lagstiftaren har liksom bestämt vad är det som är sakligt att ta hänsyn till när ni fattar era beslut. Och Det har riksdagen liksom sagt. Det här får ni titta och fundera på. Och sen Opartiskheten det innebär ju till exempel... Då, ja, den regleras ju, förvaltningslag och kommunallag av jävsregler. Jäv innebär ju att man har kopplingar till beslutsfattandet på ett sätt som gör att man kan misstänka att man inte är opartisk. Och det där är liksom... Det är det objektiva förhållanden. Det handlar inte om att peka ut någon som opolitlig eller att man ska liksom fatta lömska beslut. Utan går det går ut på att ja, men eftersom det är din son som har sökt det bygglovet så är vi inte helt säkra på att du förhåller dig opartisk och därför så är du Lika behandling innebär helt enkelt att man ska behandla folk lika. Men man ska också behandla... Man ska behandla lika fall likadant och sen olika fall ska man behandla på olika sätt. Och Det är mycket svårare. För det, det är liksom, Då måste man alltså ta hänsyn till just de här speciella förhållandena som finns i det här fallet. Då kan man inte gå efter en schablon. Exempel, exempel på det? Ja, jag kan ta ett exempel från min värld. När studenter ska lämna in ett PM den 15 januari och så kommer en student som säger att ja, jag kan inte, därför att eh, datorn brann upp och jag var med om en bilolycka och dessutom så har min hund dött. Eh, och då skulle jag ju kunna säga att det här gäller lika för alla. Det är 15 januari. Eller också skulle jag säga till mig själv... Det här är någon som hamnat i en helt annan situation än de andra studenterna. Mm. Det är rimligt att jag sträcker ut den tiden en vecka till. Det är ett uttryck för lika behandling Men som ni hörde där, det är väldigt svårt i det enskilda fallet. att säga okej, okay, Hur mycket ska jag värdera det här? nu då? Mm. Men det är det som krävs av oss. Det är inte så lätt att vara Nej. Nej. Men, um, hur man kallar det Oberoende eller självständiga får och ska myndigheter vara från sina huvudmän. Du var inne lite grann på det tidigare. Om vi tar exempelvis regeringen. Ja, enligt den här självständighetsprincipen då, mm. som vi har, mm. eller förbud mot ministerstyre brukar den kallas också. Eh, och det, det betyder helt enkelt att en annan myndighet får inte lägga sig i vad en myndighet håller på med i det här enskilda fallet. Mm. Myndighetsutövning och tillämpning av lag. Myndighetsutövning Tanken med det är helt enkelt att vi förutsätter att de på myndigheterna det är de som kan sina frågor bäst. Och det här är ju internationellt sett en fullständig anomali. I alla andra länder förutom Finland så förutsätter man att ministern faktiskt går in och säger att nu får ni skärpa er. Här migrationsverket. I det här fallet vill jag inte se den utgången. Och i Sverige är det helt förbjudet. Där kan man ju fundera på om vi är mycket klokare än övriga världen eller om det är så att 99 av världen kanske vet bättre. Jag vet inte, det, Men vi tycker ju att det här fungerar bra. Är det, unikt för Sverige att, eller är det unikt att det ser ut så som det gör här ja, i Sverige, det här jämfört med våra framförallt grannländer? Ja, Norge och Danmark har ministerstyre som huvudprincip. Mm. Men där, där har de också ett större ansvar. och det är ju Nackdelen med självständighetsprincipen är ju att... Det är svårare för oss att utkräva ansvar när ministern kan luta sig tillbaka och säga jag att jag, jag kunde inte göra någonting åt det här. Medan i Norge och Danmark så är det precis det du borde ha gjort. Och Det har du inte gjort och därför så hugger huvudet av dig nu. Och Det här, Olle, får mig verkligen tänka på något som du nämnde inledningsvis här. Och Det är ju jäv, och korruption och maktmissbruk såklart hos myndigheter. Hur kontrolleras det? Ja, det kontrolleras? Eller kontrolleras det? <här> Jag skulle nog säga så här, det största medlet att motverka korruption i Sverige, det är offentlighetsprincipen. Det, det kan man se. Och media är det ju som har då den tunga uppgiften. Men även naturligtvis enskilda medborgare. Men det är framförallt media som är med och, och drar bort skynket för de här stora korruptionsskandalerna. Och I nästan alla fall så har det varit så att det kommer tips inifrån myndigheten där de säger att Titta på de här mejlen som finns, begär ut dem enligt offentlighetsprincipen så ska ni få se på tusiken. Eh, och så gör de precis som journalisterna och så börjar de på att linda upp en lång, stor korruptionsskandal. Så att jag skulle nog säga att offentlighetsprincipen och media det är det absolut viktigaste motmedlet vi har. Offentlighetsprincipen, det är alltså en grundlagsfäst rättighet som vi har. Be beskriv den för, för våra tittare, för att jag tror att det är många som inte känner till den, den rätten till insyn vi har. Vad går den i korta drag ut på? Den regleras i tryckfrihetsförordningen, en annan av våra grundlagar. Och den går egentligen ut på att vi som medborgare ska ha rätt till samma information som myndigheterna har. Det vill säga att Allting som kommer in till myndigheterna blir allmänna handlingar som vi kan begära ut. Och det är brev, e-mail... E och Just e-mail är man inte alltid uppmärksam på hos myndigheterna att det här blir allmänna handlingar. Det är därför som man kan göra såna klaver Trump som man gör. Men det har man rätt att alltså vända sig till myndigheten och begära ut. Och det är ju oftast journalister, men även enskilda medborgare, kan begära. Ut. Och man kan till exempel se ja, men vad fick grannen för bygglov. Då? Ja, varför får inte jag samma lika behandling som han? Då? Så att offentlighetsprincipen by, eller, den ger öppna myndigheter. Och det, det tycker vi är väldigt bra. Och Jag tror att det fungerar jättebra. Motalaskandalen 99 den börjar med ett ett sånt här kvitto på en restaurang. Vad var en... det för? Kan du säga något? Ja, det, är jätte, det är en jättestor sån här, ja. här skandal det hela Motala liksom imploderade, kan man säga. Och Det började med en, en... Hon var sommarvikarie på en tidning. Och Hon började begära ut sådana här representationskvitton. Och Chefredaktören tyckte inte det här var något spännande alls. Men hon fick rätt många kvitton till slut. Och Det visade sig att det var ett gäng i Motala kommun, som hade då varit ute och rest under många år många år, med sina respektive och ätit gott. På, på, och huvudmannen hade till och med ett kommunalt kontokort som man bara kunde sticka in i vägen. så kom det ut alltså 50 000 i kommunala pengar i hans hand. Sådana kontokort finns inte längre efter den där resan. Men det var offentlighetsprincipen i sitt vackraste, faktiskt. Mm. Men hur ser då möjligheterna ut? Praktiken. men hur ser möjligheten ut att faktiskt eh, ansvarsutkräva tjänstemän om vi fortsätter det här och ja. Man brukar ju säga att vi har ju, vi har ju ingen tjänstansvar kvar. Och det är inte riktigt sant. Vad betyder det? Eh, ja, om du tar eh, vad heter det? tjänstefel, brottsparken mm. 21 mm. så är det ju sen 1975 kopplat till myndighetsutövning. Eh, innan 75 så var tjänstefelet väldigt omfattande. Det var i princip alla, alla felaktigheter man gjorde i tjänsten, eller i uppdraget om av var Det var tjänstefel. Men man moderniserade det tyckte man 75 mm. och sa att vi tar bort allt det där och så säger vi att det är bara det som är kopplat till myndighetsutövning. Och det där är väldigt olyckligt. Därför att vad vi ser är att det finns mycket konstigheter som inte har något med myndighetsutövning att göra som blir då helt osanktionerade och vi kan inte utkräva något ansvar alls. Upphandling är ett sådant område. Det är noll risk för tjänstemän och förtroendevalda att medvetet bryta mot upphandlingsregleringen därför att det är inte är kopplat till myndighetsutövning. Den enda risk de, de utsätter, inte sig själva för, utan kommunmedlemmarna det är att man får betala en sanktionsavgift. Men det är kommunen som gör det. Så att jag skulle säga att det är ganska svårt att utkräva ansvar på det personliga planet i Sverige. Och det är dessutom så att vi använder ju inte ens av de rättsregler som vi har. Därför att jag tror att polis och åklagare, man är inte van med den här materian riktigt. Ofta vet man inte ens hur det är beslutsfattandet i en kommun liksom går till. Utan det är de, här, det är de som döms för tjänstefel, det är poliser, åklagare, domare som överregel. Man hittar nästan aldrig någon socialchef som döms för dylikt även om man håller på med myndighetsutövning hela tiden. Därför att man, man känner inte igen materien. Så vi, jag skulle säga att Vi är ganska dåliga på att utkräva ansvar. Vi är bra på kontroll i Sverige, mm. men vi är jättedåliga på att utkräva ansvar. JO, JK, nämnde du tidigare. Ja. Justitieombudsmannen och justitiekanslern. som är då, Justitieombudsmannen som lyder under riksdagen, och justitiekanslern under regeringen. Det är någon form av allmän tillsyn. Ja. Vad, vad kan de göra? då? Ja, eh, både JO och IK har ju möjlighet att åtala. Gör det ytterst, ytterst sällan. Eh, jag vet inte riktigt varför. för att Vi har ju väldigt flagranta fall Det har vi sett de senaste åren där myndighetspersonerna har fått panik och börjat radera mejl och eh, förstöra liksom offentliga allmänna handlingar och det blir ju Något större brott mot offentlighetsprincipen kan väl knappast finnas. Men man åtalar det i alla fall inte. Och jag vet att Man brukar hänvisa till nån konstig praxis. därför att Det står i 21 brottsparken att, att ringa fall är liksom strafffria Men här kan jag tycka borde både JO och JK försöka driva fram en vettig praxis. Därför att nu ser det ut som att det mesta slinker under radarn. Och jag är helt säker på de flesta som gör en gio anmälan som har blivit riktigt, riktigt misshandlade de är inte nöjda med att GIO skriver att de med allvarliga kritik avslutar ärendet. Då undrar man okej okay, men vad fick jag nu? Eller rätt sagt, Har vi utkrävt ansvar nu? Vad händer på myndigheten? Antagligen ingenting. Mm. Så att de är inte jättedrivande på att utkräva ansvar. Men hur påverkar det här oss enskilda av vårt förtroende gentemot myndigheter? Jag menar, myndigheter är ju någonting en, en, en institution man kallar det för, som vi ska ha förtroende för, kunna ja, för, för, förlita oss på att de gör sitt jobb och sådär. Det här måste ju påverka oss jättemycket. Ja, jag tror det. Mm. faktiskt. Mm. För jag tror, alltså, Det har vi nästan lärt oss sen barnsben. Att gör man något riktigt dumt, så ska det, det förutsätts någon typ av sanktion. Och Det är ganska naturligt. för jag menar, om, jag, om jag bryter mot en rättsregel så kan man väldigt lätt råka ut för olika typer av sanktioner. Mm. Men, men gör man det inom ramen för sin tjänst på myndighet så är det mycket mycket mer sällsynt. Och jag, tror, jag tror faktiskt att det är väldigt förtroendepåverkande på ett negativt sätt. Och Som du sa, alltså hela, egentligen hela den bräckliga konstruktionen av en stat bygger faktiskt på att vi har förtroende. Om vi allihop skulle säga imorgon morgon att nu, i år betalar jag ingen skatt, för jag tycker inte det här sköts bra, så har inte Skatteverket de har inte resurser för att liksom hantera det, utan det krackelerar. Och vi har ju i Sverige ganska stort förtroende för våra myndigheter. Mm. Men jag skulle nog säga att de senaste åren har det varit väldigt mycket korruptionsskandaler. Det kommer liksom, som ett brev på posten att man kommer in på rättigheter och skyldigheter och medborgarnas relation till myndigheterna som är ju inte helt okomplicerade ibland. Det gäller allt från så alltså Det tar väldigt lång tid att till exempel få ett bygglov eller att folk ska få pengar ifrån, från Centrala studiestö, studiestödsnämnden och så vidare. Så vidare. Va, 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 vad är det minimikrav man kan ställa på myndigheter som medborgare? Det är en bred fråga, men den är högst befogad i det här landet. vi ja, lever i. Man, man, kan ju, man kan ställa rätt mycket krav. För det första har du ju i förvaltningslagen en, en, en serviceskyldighet som innebär att de ska hjälpa dig när du kontaktar myndigheten. och berätta att så här och så här ska du, göra, du ska fylla i den här blanketten. Det kommer ungefär att ta så här lång tid. och Sen har vi en massa andra rättigheter i förvaltningslagen också. och Plus att man numera, sen 2018 med nya förvaltningslagen, har fått en allmän handläggningsfrist på sex månader. Och den där är tänkt för att liksom skärpa upp myndighetsarbetet, att det ska gå lite fortare. Och ta framförallt allt sikte på just bygglovsfrågor och sånt där, det, där väntetiden kan vara väldigt, väldigt, väldigt lång. Så vi har rätt att förvänta oss mycket av våra myndigheter. När du säger vi, menar du då? Medborgarna Medborgare. i Sverige, ja. Mm. Det vi. men skyldighet var en. Det finns en handläggnings handläggningsfrist. Handläggningsfrister. Oh, Fler viktiga principer som vi kan använda som krav? Ja, partsinsyn. Att man har rätt och liksom när som helst kan man säga okej okay, nu vill jag se vad ni har i mitt ärende här. Därför att Jag känner på mig att det här håller på liksom att gå överstyr. Och det är hela tanken med partsinsynen, att man ska kunna säga att Nej, men det här dokumentet det är fel, det måste hamna i liksom en annan akt för det här rör min nästkusin Nisse. Hela tanken med partsinsynen är just dels att rätta till felaktigheter men också ge mig en möjlighet att försvara mig mot myndigheten. I Call it in arms pratar man om, om Europakonventionens artikel 6. Och det är liksom samma tanke, att jag ska ha tillgång till samma information som de har. Kommunikation, likadant. Eh, innan man fattar ett beslut så måste man då kommunicera i, i princip allt som finns som man lägger till grund för beslutet. och säga, okej, jag tänker fatta ett beslut som ser ut så här. Vi har använt oss av de här uppgifterna. Tjup, vad säger de? Det? Och precis samma sak som partsinsyn, så är syftet att man ska kunna rätta till felaktigheter. och säga att Det där är fel, det där kan ni inte använda. Och så vidare. Motiveringsskyldighet finns det. Man har också rätt till tolk och översättning. Eh, och den där utvidgades vid 2018 års lag. Så långt som vi, vi vet inte riktigt hur långt den har utvidgats. den här är en, en potentiell eh, resursbomb. Och samtidigt är det ju självklart att man som enskild, när man är i kontakt med svenska myndigheter och inte bärska svenska språket, att man måste få hjälp med det. Det, det är ju en fullständig självklarhet. ju så att det, det har vi också utvidgat nu. Så att Förvaltningslagen innehåller mängder med sådana här processuella rättigheter. Och Sen har vi de här principerna som vi började prata om. Eh, som numera också finns i förvaltningslagen. Proportionalitetsprincipen, legalitetsprincipen och sen då sen objektivitetsprincipen. som vi redan har pratat om. Och Kan vi säga några ord om dem? för dem som inte riktigt har koll? Jag tror jag har glömt dem. Men <laughs> proportionalitetsprincipen... Proportionalitet innebär ju då att när man ingriper mot någon Just det. så ska man göra det på minsta möjliga sätt för att uppnå syftet. Och Finns det ett annat sätt att ingripa på, som är mindre ingripande då ska man välja det. Och Dessutom så ska då den här ingripande åtgärden vara effektiv i förhållande till syftet. Så att det ställs ganska rätt många krav, just att man ska, man ska tänka sig för en gång till. Och De där principerna... Man kan säga att de har... I, de har alltid funnits där, egentligen. men nu finns de tydligt inskrivna i förvaltningslagen och har redan nu börjat spela större roll på myndigheterna. Det vet jag. Mm. Sen hade vi... Legalitetsprincipen som innebär att en myndighet ska faktiskt bara ägna sig åt sånt som riksdag och regering har bestämt. Inga annat kul grejs. Det, det står att det ska ha stöd i rättsordningen. Står det. Och det kan vara lag, förordning, regleringsbrev, regeringsbeslut kan det också vara. Men bara så att man, liksom någon har sagt att okej, okay, ni kan ägna er åt de här grejerna också. Och Det här är mer av en ordning och reda-princip än den legalitetsprincip som vi känner från till exempel straffrätten. Mm. Mm. Det är liksom en lite annorlunda princip. Och så hade vi en... Objektivitetsprincipen, den har vi redan Och den har vi om. Tydliggjort redan. Men eh, jag tänker så här. Det här är kanske en lite flummig fråga men jag ska försöka vara så tydlig jag bara kan. Men, men myndigheter har ju olika, uppenbarligen olika uppgifter. Vissa eh, fördelar, fördelar ja, pengar till medborgare, mm. kan man ändå se det som. Mm. Andra driver in pengar från mm. medborgare och så finns det de myndigheter där det till och med kan leda till att medborgare drabbas av olika sanktioner och straff och sådär. Mm. Vad säger du om det? Nej men Det är ju så det ser ut. Alltså, mm. det, det är det som krävs för att driva en stat, en hel palett av funktioner. Mm. Vissa måste vi hantera på ett straffrättsligt sätt och spärra in dem för att de har gjort nåt dumt. Andra behöver socialt bistånd. Och för att kunna servera socialt bistånd och för att kunna ha fängelser och, och poliskår, så måste vi också kunna driva in pengar. Så att det är ganska naturligt att vi har en sån jättestor palett av helt olikartade myndigheter. Och de här principerna som vi har pratat om de kanske spelar mindre roll i den här änden, där den goda staten uppträder mot medborgarna mot den här andan, när den ganska stränga staten försöker hantera folk, då blir kraven på legalitet och proportionalitet mer liksom relevanta. Så alltså att de här principerna liksom förändras lite grann i betydelse beroende på var i den här paletten du befinner dig. Mm. Eh, det finns nu pekar du på någonting här. Nej, ja, det var, det var just det. Jag, tänkte, jag tänkte ta den vidare. Vilka principer som gäller för de olika typerna, och de olika ändarna? Om du börjar med den här då, tvingande, eller repressiva till och med myndighetsutövningen. Det är ett begrepp man hör då, då repressiva myndighetsutövningen. Precis. Mm, ja. Vad, är det för? Vad är det för principer? Du sa då? Det är lite olika saker. Där. Ja, men om du tänker det, polis, fängelser, allt sånt, då har vi väldigt starka krav på legalitet då ska det finnas i lag att det här är någonting. Det här som du har gjort nu, det är brottsligt. Det har riksdagen beslutat om. Det finns i lag och den här regleringen fanns också innan du gjorde det här brottet. Då kan vi döma dig till det här. Det ska också, sanktionen ska också vara proportionerlig och så vidare. Och objektivitet krävs ju också naturligtvis när man hanterar folk som ska tjongas in i fängelse. Och så har vi då andra änden, CSN. Det blir ju inte de här kraven riktigt lika stränga. Där man kan tänka sig att det finns ett regeringsbeslut som säger att nu tycker vi att CSN ska också ska kunna betala ut pengar. på det här inga viset principerna, principerna vi pratar om är oftast någon typ av rättsskyddsprinciper som alltså ska skydda den enskilde. Och då Ju besvärligare staten är mot den enskilde desto starkare lyser ju principerna. och desto mer av en förmånsleverant man är, desto mindre relevanta blir de. ju och Är det också som är de här uh, mer gynnande, här serviceinriktade mm. myndighetsutövningen? Är det det vi pratar om? Då? Ja. det är det är vi pratar Om mm. om det blir fel där, då? Om man har fattat ett felaktigt beslut om att mm. eh, Johansson hade inte alls rätt att få det här bidraget, den här sjukpengen och så vidare. Va, va, vad gäller då? då? Ja, det, det är ju andra änden på de här trevliga myndigheterna, är ju att när du inte får den där förmånen som du tyckte att du hade rätt till, då är det ju fortfarande så att vi, vi ställer ju ett krav på att det finns legalitet och proportionalitet. Proportionaliteten blir ju inte så relevant när du får ett avslag på en ansökan om bygglov till exempel. Men däremot legaliteten och även så objektiviteten. Så att den gäller ju i alla fall, för det kan ju vara lika jag säga så här, det kan vara lika ingripande att inte få den här förmånen som alla andra får. Då har du ju i princip berövat någonting. så Så Jag säger ju inte att de förlorar sin relevans men de lyser inte med samma starka kraft som när du blir inspärrad i tio år. Då, då vill man att alla de här principerna uppfylls med, med råge. Men ett felaktigt beslut som är gynnande alltså felaktigt, som inte, som, som för en enskild individ är gynnande fast han egentligen inte hade rätt till det? Man får en förmån som man inte skulle ha rätt till. Så kan man säga, ja. Ja. Det är ett felaktigt beslut, men hur, hur ser man på det? Ja, Det, det blir lite knepigt, eh, blir det. Därför att då, det, då har du slösat resurser. har du gjort. Men eh, om man tänker sig till exempel möjligheten att överklaga, så finns det ingen som kan överklaga eftersom det är ett gynnande beslut och det är bara en som är part. oftast. Så att Har man fått ut någonting felaktigt, ja då kan man vara nöjd med det. Och Det är till och med så att om myndigheten i efterhand kommer på att det här var ju fel då har vi ju en princip om, om, om gynnande beslutsrättskraft i rättskraft i förvaltningsrätten som säger att ni inte får ändra beslutet. Vilket för många tjänstemän är ganska överraskande när man pratar om, om föreläsare. Men kan vi, kan vi ta, kan du ta något, ett, ett vanligt exempel? Vi, vi har exemplifierat lite här, men finns det mm. ett annat exempel på så här ett gynnande beslut som då inte går att ändra, som vi kan stöta ja, på det, i vår vardag? Det kan vara, du kan, har blivit antagen till en kurs som du inte var behörig till egentligen. Mm. Och så kommer universitetet på dig efter tre dagar och säger att nej, men du, vi tar tillbaka, du är inte antagen längre. Då säger du att jo, det är jag det, därför att det här gynnande beslutet är orubbligt. Därför att jag har inte gjort något fel överhuvudtaget alls. Jag hade sökt i kursen. Jag förstod inte ens att jag var obehörig. Och ni har antagit mig. Man kan ju få socialt bistånd på lite felaktiga grunder för att myndigheten har räknat fel. Själv förstod man det inte alls, utan man säger Oj, vad kul att jag får de här pengarna. Då kan man oftast inte ta tillbaka de här. Det finns särskilda regler om återkrav i socialtjänstlagen. Men då står det uttryckligen att en enskilde borde ha förstått det hela. Så att man som enskild, när man får en förmån från det allmänna Ska man kunna vara trygg i att den här förmånen faktiskt gäller och att de inte kan komma tillbaka och säga att det var vi som gjorde fel, förlåt. Mm. Utan då har man den. Mm. Stefan? du vi lite mer om det här med när myndigheter gör fel? Ja, ja, vi är ju inne du bygger, på det. Du här. byggde en snygg bro här över till mm. det sista blocket. Men jag tycker ju att den frågan är väldigt mm. relevant just mm. därför att myndigheterna har, som vi har sagt tidigare, en stor makt över våra liv och vi betalar mycket pengar för att myndigheterna ska fungera. Mm. Och vad, vad innebär det då, eller vad händer när myndigheterna de facto gör fel till nackdel för en enskild? Nu har vi pratat lite om den gynnande sfären här ute i, i, i din högerhand. Men om myndigheterna är ju fel... Vi har varit inne på Bygglov det är kommunala, mm. kommunala frågor men även statliga bidragssystem som sjuk, sjukförsäkring och liknande. Om man inte får det som man tycker att man har rätt till eller kanske till och med har rätt till... Jag har visst jättestora problem, jag kan inte jobba, jag har nedsatt arbetsförmåga. Hur, hur, hur hanteras den typen av konflikter och tvister mellan det allmänna, alltså myndigheter, och mm. enskilda? Mm. Ja, man har ju... Nästan alltid när det rör olika typer av förmåner, i 99 fall av 100 har man en möjlighet att överklaga som enskild. Och, och Det där har lagstiftarna tagit till intäkt för att okej, okay, vi har ett system som fungerar lite halvhyggligt. Men vi ger dem en möjlighet att överklaga så har vi liksom löst den här rättsosäkerheten. Och Det är ju inte riktigt rätt. Därför att Det krävs ju väldigt mycket resurser att överklaga. Du ska ha... ta Socialförsäkringssystemet, Försäkringskassan, som ibland kan vara besvärlig. Då krävs det av den enskilde som då är sjuk att man har kraften att kunna överklaga och dessutom liksom förmågan att övertyga domstolen om att jag har rätt. Och det, det, det kanske motsägelsefulla i det det kan ju vara att en domstol... till exempel Om nu, du som är så sjuk lyckas författa en sån här fin, fin inlaga då har de antagligen Försäkringskassan rätt och då är inte det så sjuk. Men som huvudregel är att man har rätt att överklaga och få sin sak prövad av antingen av domstol eller av en, en annan förvaltningsmyndighet. Bygglov till exempel prövas ju av Länsstyrelsen. Sen någonstans där uppe så får det iväg till domstolar. Men huvudregeln är att man har möjlighet att överklaga. Och kommer I den kommunala sektorn så har du ju då antingen möjlighet att överklaga då enligt specialförfattning, förvaltningsbesvär vilket ju vi om med försäkringskassan, eller så har du ju det här lite konstiga kommunalbesvär som gäller i princip alla kommunala beslut. Berätta om det. Ja, kommunalbesvär är... En rest, också från 1862. Eh, och Det är utformat efter aktiebolagslagens regler om överklagande. Att Man kan vända sig till domstol och få lagligheten av ett och, eh, och Det är det man kan göra här. Det är bara, man prövar bara lagligheten. Alla kommunmedlemmar har besvärsrätt oavsett alltså om du är, är part i ärendet eller inte. utan Allihop har besvärsrätt. Så man brukar kalla det för någon slags eh, actio popularis. Medborgartalan mot då kommunen. Men det här är väldigt svårt i praktiken. Jag tror att det är, ungefär, det är långt över 90 som får avslag därför att det är den enskilde som ska visa att kommunens beslut är olagligt. Kommunen behöver göra ingenting. Domstolen får inte göra någonting. Man får inte, det finns ingen processledning eller man kan liksom inte säga att du borde kanske lyfta upp det här. Eller vi saknar ett sånt här dokument. Domstolen gör ingenting, kommunen gör ingenting. Den enskilde ska visa att beslutet är olagligt. Och det är klart, det där ställer ju väldigt stora krav på, på att man har man har kompetens, man har, förstår lagstiftningen. Man hann få ut alla dokument från kommunen innan den här tre veckors fristen stänger ridån. För efter tre veckor då får man inte liksom komma med något nytt alls. Så det är en svår väg att ta sig fram. Kostar det pengar? Eh, nej, det är gratis. Men det kostar ju pengar förstås, om du ska, måste anlita sakkunniga advokater och annat. Och Det gäller generellt för förvaltningsbesvär. Alltså att överklaga andra myndigheters beslut det är gratis. Det är ganska unikt i, i, i hela världen. Men det tycker vi också är en väldigt fiffig sak. Alltså att man som ska, enskild ska inte behöva riskera pengar för att myndigheten har gjort fel. Men hur går det till då? Om vi ska vara jättekonkreta här. Mm. Hur går det till? Jag upplever att den här myndigheten X har mm. gjort fel. Mm. Vad gör jag då? För det, vi, också, vi använder mycket begrepp som omprövning, mm. överklagande. Mm. Det, det finns ju, vad gör jag? Ja, det första man gör alltså, som normal människa är att du ser att han heter Einar. Som handläggare. Då ringer du ringer upp Einar och säger att det här tycker jag verkar jättekonstigt. Har ja. ni verkligen tänkt på det här? – Ja, det, det här är vårt slutliga beslut. Okay. Hur gör jag nu, frågar man då honom inom ramen för Ja, Du kan ju naturligtvis överklaga. och Du ska ha fått en besvärshänvisning med ditt beslut, annars har de gjort fel. Och då överklagar man då till vad det nu kan vara, förvaltningsrätten i Stockholm, Och Vi tar exempel. Det som exempel. Förvaltningsrätten. Ja. Och då skickar man in, alltså systemet är rätt så klurigt gjort. För Då skickar du in överklagandet till beslutsmyndigheten. Varför då? Jo, därför att då är de tänkta att göra en omprövning. Okay. Därför att det är processekonomiskt oerhört fiffigt om de inser att ja, jävlar, vi gjorde ju fel. Så, Nu ändrar vi det här. Varsågod, du fick den här förmånen. Förr i tiden gick det inte vidare till besvärsinstansen förvaltningsrätten. Men det har man ändrat på nu i förvaltningslagen. Så att även om de ändrar här, så kommer det att gå dit. och Då ska de se om det här är ändrat i enlighet med överklagandet eller inte. Så det kan, vara, nu, att avbryta, men då kan det vara så att man överklagar det här då till förvaltningsrätten mm. men att det är myndigheten som, som ändrar. ändrar sitt beslut ja. okay. Om myndigheten inte gör det då, då går det här vidare då till förvaltningsrätten. Vidare, fall, till Vad händer då? Ja, då ska de pröva helt enkelt om, om har myndigheten har fattat ett korrekt beslut. Och då brukar man säga att de ska pröva både laglighet och lämplighet. Det kan man väl i och för sig fundera över vad det betyder. Men, men de har en mycket mer långtgående prövning än när vi pratade om kommunal besvär, som är en mer begränsad. prövning. Och man brukar säga att besvärsmyndigheten, förvaltningsrätten har samma kompetens som beslutsmyndigheten i första instans. Så att De kan i princip göra vad som helst. Det normala är om de kommer på att vänta, de, de här, nu har de, de hade missat att tagit in ett intyg här i första instans. Då skulle förvaltningsrätten kunna säga att då tar vi in intyget. och så får han sin förmån. Oftast skickar man tillbaka det då och säger att det är bättre att ni sköter det här, det är för att det är ni som kan frågorna. Så vi, vi ser det ju som att det är expertmyndigheter som sitter i första instans. Och det är inte besvärsmyndigheterna. På samma sätt, utan de dömer liksom över de juridiska, oftast formprocessuella, frågor som har blivit fel. Och det känns ju väldigt så övermäktigt, jag, för många människor att ja. överklaga ett beslut från myndighet och känna jag kommer jag då möta myndigheten i rätten? Och mm. Jag kommer ju aldrig vinna. Alltså jag tror att det är så många, alltså det som gör att många kanske ändå håller sig ifrån att faktiskt eh, överklaga. Vad säger, du, vad säger du om det? Har man möjlighet till framgång? Ja, möjlighet till framgång har man. Absolut. Mm. Eh, oja. Men, a, a, att folk känner så, som du beskriver, det tror jag. Det är jag helt övertygad om. Mm. För att Det är många många avslagsbeslut som inte överklagas trots att man då liksom vet att ja, men, de har ju vunnit framgång med den här frågan förut. i underinstanserna. Eh, Så att jag tror inte man ska vara rädd för det. Och som sagt, Det kostar ju inga pengar, Det kostar bara din tid. Eh, så att, och man ska inte heller tro ha en övertro på att myndigheterna alltid fattar korrekta beslut. Mm. För man ska nog inte glömma att många myndigheter är väldigt, väldigt pressade av liksom balanser och annat. Och då gäller det oftare att kanske fatta beslut fort än att fatta beslut rätt. Mm. Och jag tänker att vi fortsätter på det här spåret kring just medborgarens rättigheter framför allt. Och, och, eh, Vilken vilka rätt har man till insyn? i sitt eget ärende, har man rätt till insyn? Mm. Kan man kontakta en myndighet? Ja. Och det ja, det har vi pratat om, att det finns mm. något som kallas för partsinsyn. Precis. Eh, och Då har man rätt att få allting som finns i ärendet och så får man liksom titta på det och se ja, känns det här rätt. Har de, liksom, de har fått in yttranden från grannarna, men den här, det här är ju inte min granne överhuvudtaget. Det är jättekonstigt. Det här har de gjort fel. Så att ibland är det fel och då får man liksom rätta till det. Mm. Så att det har man. Och den är jättestark, partsinsynen. Mm. Vilka begränsningar finns? För Det finns väl trots allt lite hemlighetsstämpel? Ja, det här. finns en begränsning enligt då OSL, offentligt och sekretesslagen. Och den handlar egentligen om om det finns starka motstående intressen som riskerar att skadas för att du får de här uppgifterna. Vad kan det, vara, till exempel? det kan till exempel vara om man har gjort en sån här orosanmälan. Man tänker sig att jag har en, en grann barn grannbarn som jag tycker verkar fara väldigt illa. Mm. Jag gör en orosanmälan, och så visar det sig att då, fadern i hushållet... Han är då president för någon sån här mc-klubb och har ett fantastiskt våldskapital i bakfickan. Då kanske det är dumt eller det är uppenbarligen dumt att lämna ut att det var grannen. som gjorde orosanmälan. Då kan man säkert I normalfallet, om man är en helt vanlig person, så har man faktiskt rätt att få reda på vem som har anmält. den. Och det här är tydligt i lag eller är det här lite en godtycklig bedömning? Ja, tydligt som är det inte. För det står, jag tror att det kan stå synnerliga... Så jag kommer inte ihåg. Men det är en väldigt sån här juridisk uppskruvad formulering. Mm. För partsinsynen är jättestark. Mm. Den slår, ut, den slår ut egentligen all sekretess, förutom då de här väldigt, väldigt starka intressena. Ett område som ofta berörs i de här sammanhangen är ju till exempel vårdnadsfrågor, vårdnadstvister där sociala myndigheter på kommunal nivå har varit med och utrett. Mm. Och föräldrar hävdar att de då inte har särskilt god insyn i vem som har sagt vad. Det har framförts anklagelser som jag inte har möjlighet att kontrollera. Du menar då att så får det inte vara. Och Nej. hur borde det då egentligen se, se ut i en sån fråga hos till exempel familjerätten som utreder den frågan? Nej, men i normalfallet så har du ju rätt till, till, till allting. Så det krävs, ju väldigt, väldigt, det krävs ju väldigt speciella omständigheter för att du ska kunna förvägras den rätten. För Du är, är ju helt chanslös. Det är ungefär som man pratar om de här kronvittnena. Man, liksom man tänker inte presentera vem som har sagt det. Hur i hela friden skulle du då kunna försvara dig? Det är helt omöjligt. Så att det, där du, Exemplet du beskrev det, låter som att det inte gått helt rätt till. Där det här hamnar i domstol, då, förvaltningsdomstol, alltså förvaltningsrätt, kammarrätt och Högsta mm. förvaltningsdomstolen, kan den här typen av annars hemliga uppgifter, som är hemliga under vissa synnerliga eh, omständigheter, kan de komma att bli offentliga om man driver det här vidare i domstol? Det var en himla bra fråga. Det ska de ju inte bli, men ibland har jag sett att de har blivit det i alla fall. Men då är det nog någon som har begått något, något misstag någonstans. Men så kan det vara. Nu lämnar du mitt specialområde. Jag tänker ändå att vi tack. håller oss fast här. Vi, vi börjar runda av ja. lite grann. Men, men jag vill ändå vara kvar i liksom rättssalen lite grann. Mm. Och, och det här med att myndigheter då gör fel. Eh, vilken möj, eller hur ser möjligheten till skadestånd ut? Från då, alltså myndigheten mm, Ja, en har Jag förstår. Enskild. Du har, ju egentligen, du har tre, två skadeståndslagen, och det är fel vid myndighetsutövning. Mm. Och sen har du 3.3, tre, tre som handlar om informationsansvaret. Mm. Och De där två är ganska snåla. Är de båda två. Jag, jag skulle inte rekommendera någon att stämma det allmänna i, i allmän domstol. Då ska man ha ett riktigt, riktigt uppenbart case. För det är svårt. Det är väldigt, väldigt svårt. Och domstolarna, skulle då jag säga, ganska nygga i sin, i sin praxis. Så att I så fall är det nog bättre att bita ihop och gå därifrån. Så Det svenska systemet är inte generöst alls när vi pratar om, om skadestånd och det, och det allmänna. Utan det finns ju till exempel felaktig rättstillämpning. Och den rättstillämpningen ska ju vara grovt felaktigt, den ska vara liksom uppenbart felaktig. för att Det finns ju ett utrymme, det vet ju vi som är jurister. Man kan ju tolka saker på kanske fyra olika sätt och alla känns ungefär lika rimliga. Men det ser utfallet ser väldigt, väldigt olika, olika ut. Så att det är inte lätt att, att få ut det är det inte Andra fel som man anser att myndigheter begår, mm. nu själv inom utbildningsväsendet. Mm något så jordnära som en, en, en grundskoleelev som, som tycker att han har fått ett för lågt betyg. Eller hon? <går>, Går det att göra någonting åt det? Det är ett myndighetsbeslut att, ja. att sätta betyg. Vad gör man om man tycker att det här funkar inte? Ja, Nu ramlar jag ju in i skollagen, men man kan ju alltid vända sig till rektorn och säga att det här måste vara tokigt. Då tar man med sig mamma. och Så går man till rektorn och så säger man att det här är något som är fel. här och Det kan det vara. Jag har ju hört såna här roliga historier med, med elever som har blivit sammanblandade för att de har samma namn. till exempel och Det, det är ju fruktansvärt, naturligtvis. och, och Det måste man ju kunna rätta till. och det kan Man ju, att man kan gå till rektor. Annars är det ju så att betyg är inte är överklagbara alls. Den frågan har varit upp och gått. Det brukar vara upp och gå ungefär 20 20 år. Och man konstaterar att det, det går inte. Vi fattar ju vid universitetet hundratusentals, miljontals betygsbeslut varje år. Var ska de ta vägen någonstans? Och vem ska överpröva dig som examinator och säga att Nej, men jag tycker nog att Nisses uppsats är bättre än så här? Så att det går inte. Så att Som student och elev är man ganska så rättslös. En annan fråga som du snuddade vid, du var inne på den nya sexmånadersfristen mm. som någon form av grundläggande regel för, för handläggning av ärenden. Mm. Vad finns det för undantag, och hur ska det här tillämpas? Vad kan man göra som enskild? Den Sexmånadersfristen gäller bara för ansökningsärenden. Alltså, jag har vänt mig till myndigheten och sagt att jag vill ha ett körkort. Jag vill ha bygglov, socialt bistånd, vapentillstånd, eh, vad som helst. Då kickar den i. Direkt från ansökan så går det sex månader. Och Då kan man som enskild säga åt myndigheten att Nu vill ha ett beslut. Det har gått sex månader, kolla här. Eh, ja Då får du... Det här är faktiskt tekniskt komplicerat. Antingen får du då ett beslut i sak. Du får bygglovet. Gå hem och bygg din veranda. Eller nej, du får, ta, du får inte bygga din veranda. Får du ett avslag, då kan du överklaga i vanlig ordning. Men sen kan man ju, och det här är, som är så lite lustigt, du kan få ett avslag på din begäran om få ett beslut. Vi är inte klara än, så du får ingen beslut. Det okay. kan man da till domstol, mm. samma domstol är det bygglov, så är det då länsstyrelsen, ingen domstol. Då går man till länsstyrelsen. och säger, titta, De är inte klara efter sex månader. Ja, Vad, säger länsstyrelsen, vad har de för ursäkt för det? De säger att de är föräldralediga, och de har inte resurser och det är mycket att stå och det var jul. Och allt möjligt. Ja, säger länsstyrelsen, det är inte en acceptabel förseningsgrund. Och då skickar länsstyrelsen ett föreläggande till byggnadsnämnden och säger att nu måste ni ge en ett beslut här inom ja, tre veckor kanske. eller något sånt där. Och sen tar den slut, den här sexmånadersprocessgrejen. Den, den finns där som en regel på sex månader, men den är ohyggligt tandlös. För den, den tvingar inte myndigheterna egentligen till någonting. Ja Om de inte följer den, där då? Ja, om de inte följer då? Den. Det är då det kan bli spännande. Tror vi att den här nya sex månaders -regeln, till exempel skulle kunna påverka skadeståndsrätten? Ja, Det tror jag att de flesta förvaltningsrätter tror. Att, ja, men här. Du, de bryter ju mot en regel här. Mm. Mm. Och nu, har de, nu har det gått ett och ett halvt år, och här har vi sex månader. Förut var man chanslös med en sån talan. Då skulle myndigheten säga att ja, men det här var ett ovanligt komplicerat ärende. Men nu har vi en uttrycklig sex månaders regel, Och Då tror jag att det kommer att finnas det finns möjligheter att lättare få skadestånd. Jag tror också att det kan bli lättare att döma folk för tjänstefel om man liksom uppenbart, struntar i den här sexmånadersfristen, som är helt, helt ny i det svenska systemet. Och sist men inte minst, ursäktlighetsfrågor. i det här. När kan myndigheten säga att Nej, men vi har inte kommit till ett beslut inom sex månader? den här bestämmelsen mm. Därför att... Och vad är då godtagbart? Ja Dels kan det ju vara hur systemet är riggat. Ta till exempel. Kemikalinspektionen, ska jag säga. De sitter i ett EU-system där de ibland måste köra remisser med andra medlemsstater och Det inser man nog ganska fort, att sex månader i den världen det är ju en, inte mer än en nysning. Så att de har nog väldigt lätt att försvara sig. Vad gäller bygglovet, återigen, då kan det ju vara så att man har begärt yttranden från grannar som kanske inte har svarat. Man har begärt in ytterligare material från den sökande som man då inte har fått. Då kan det ju vara så att skulden ramlar tillbaka på den sökande. Men annars är det ju myndighetens jobb att se till att det drivs framåt. Så att Då får man ju förelägga folk och komma in med sina grejer. Men där tror jag du har i alla fall två ursäktlighetsgrunder. Så detaljerikt ja. område, men så tydligt det blev. Ja, det är ett svårt område. Offentlig rätt. Det handlar om myndigheter, det handlar om byråkrati och dina rättigheter. Och inte minst myndigheternas skyldigheter som, som Olle Lundin, är professor i förvaltningsrätt från Uppsala universitet, har redogjort för. Jag tackar Olle Lundin för att du kom hit. Jag tackar er för att ni har tittat och fortsatt att följa våra kurser i juridik för alla. Stort tack. Programmet presenteras av Dagens Juridik, Sveriges juridiska dagstidning. Lawly, din digitala jurist i bakfickan. Var och när du vill till en bråkdel av marknadspriset.